Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader.